Freddy Crazy Cash Chicken får jag bara fixa till. Så. Jag jagar. Ja, det är 2011 nu. Du, jag har inget att säga, för jag kan inte prata i det här spelet. Just när jag sköt noshörningen, om ni redan sett den. Ja, han slog till mig. Typ del 2 eller något. Predators driven mad by hunger and disease. I have never seen anything like what's happening where we're headed. The attacks began a few weeks ago. Whole families carried off in the night. Nobody knows what's really coming. Some say it's a pride of lions, driven to desperation by disease and drought. Becky here doesn't buy that theory. Second, I don't mean that. Make no mistake, son. These beasts were hunting a pure evil. I know what you think. Words like good and evil have no place in a natural world. You'd be right about that. There ain't nothing natural about these. Whee! Jag vill upp, jag vill upp, jag vill upp. Do you hear that, Rhino? I wanna get up. I wanna get up. Cause I don't wanna die, wanna die, wanna die. Just det. Langsamt.
är i käken nu. Vi måste åka om ett tag. Donut head. Ass guy. You like ads, huh? You like ads on your phone apps, huh? I don't like ads, huh? Do you like ads, Oh. Do you like ads? See ya.
Är det mackan? Det har gått ett litet tag. Världens bästa här, nej, det kan man inte. Det blir typ en minut till. Jag kan stänga av här. Förresten, det här är Crazy Cash Chicken. Eller Mackan, som jag heter när jag jobbar. Och det gör jag också när jag är i verkligheten.